Vi ska teckna konens volym då som en funktion av X och Y. Jag kan börja med att skriva den allmänna formen för volymen på en kon. Det är detsamma som pi gånger radien i kvadrat gånger höjden genom 3 eftersom den är spetsig. Här. Så det är egentligen cylinderns volym delat med 3 för att få konens volym. Och Då ska vi bara bestämma vad är radien och vad är höjden. Och Då ser jag här att den här sträckan här avståndet från y-axeln till punkten P där har jag min radie på botten på konen och det är ju detsamma som x här och höjden det är detsamma som y-värdet för den här punkten P så att det är y där. Så för att skriva då volymen för den här konen så skriver jag då pi. Och så sen radien, det är ju x. Så det blir ju då x upphöjt till 2. Höjden, det är detsamma som y. Och så ska jag dela med 3 Så där, där har jag då volymen. Då.